man sitter i lä och har det fint. Ja, det är när man var i förståndig och lagt upp tältet på rätt ställe. Ja. Måste ju tänka på min Vaude-kompis. Ja, du har ju sådana hänsyn att ta tag i. Ja. Ja, nej men smocka i det där. En halv monsen kan vi kalla den för. En halv monsen, precis. Jajamän. Klarar man allting. Ska vi gå vidare? Det är vatten på linsen. Snöna kommer där nu. Vad sa du? Ja, just det. Ja, jäklar. Dappen, han försöker se på lite dappingfiske ser det ut som. En jävla vind och det är bara att lägga ut linan i vinden högt upp. Och så dansar flugan på ytan där. Det är dappingfiske med guldskalle. Det är lite knepigt. Här kommer fjällräven Henrik. Han hittade oss i alla fall. En ren med röd jacka. Ida Tappe! Tappe han sitter och begrundar vårt öde. 2 timmars promenad och full storm. Det går ju inte att få ut en fluga ens. Ja, vi får sitta och glo och försöka nöja oss med det. Jävla skitväder! Speciellt roligt, men vad ska man göra? Så här är det i fjället ibland. Det blåser utav helvete, det har jag sagt det 10 gånger. Jag ska nog säga det 10 gånger till. Det blåser utav helvete! Så där håller Daniel på och metar med flugspöt då. Ibland ser vi röding simma omkring där. Vi har sett riktiga kolosser på åtminstone 3 kilo tror jag. Kanske 4 till och med. Det är svårt att säga hur djupt de simmar. Vi är ständigt lurade av vattendjupet här uppe i Lappland. Nåja, det är det enda fisket som går att bedriva sedan igår förmiddag. Sen har det börjat blåsa och nu har det blåst över ett dygn. Och det kommer säkert fortsätta hela natten med lite otur. Ja, det skiter vi. Vi ska knata runt här och bara njuta av blåsten.
det syns på bild, men här nere står det några jätterödingar. På över 2 kilo, kanske 3 till och med. Jag ska försöka doppa ner någon guldskalle eller något. Det är synd att man inte har något bly med, så hade man kunnat doppa ner ett haröra till exempel för blyat och så man kommer ner mitt framför nosen på dem. För de verkar jävligt ointresserade av det som passerar över skallen. Ja, jag ska göra ett försök. Pappa har en stor röding på. Han står lite knökigt till, så jag vet inte hur det ska gå det här, men... Hur ska du landa, Tappe? Okej. Du får passa dig så den inte går ner i strömmen. Ja, det är ju underbart. Där är den uppe. Vad fin. Den var inte så stor, men en röding i alla fall. Grattis! Hur fan vad snyggt, Sune! Hur stor är den? 8 hektar! Hur då? Hur stor? Snyggt! Ja! Hur fan, det där var ju roligt. Han lyckas äntligen lura en rackare. Stått där och kiknetat med flugspöt. Det är inte mycket till flugfiske, men... Vadå? Fiskeglädjen är lika stor för det. Solen skiner. Rödingen är fångad. Ja, det är som det ska vara uppe på fjället med andra ord.